Ja, det är mycket prat om Sverigedemokraterna, men hur var då dagen för dem själva när de var för första gången fick vara med och rösta i riksdagen? Vi valde att följa partiets utrikespolitiske talesperson Kent Ekeroth. Första dagen på jobbet. Kent Ekeroth är en av 20 nya Sverigedemokrater i riksdagen. Så där är mitt rum. Saker som är inte upppackade än. Och så ska jag ha någon politsekreterare här med mig också i tanken. Så ser det ut. Nästa punkt. Kvittera ut nycklar och passerkort. Och så är det där med att lära sig hitta rätt. Nej, vi kan inte göra det. Femte våningen nu. Ja, men jag ska till kansliskor också. Jag är 29 år idag. Jag har en bakgrund som civilekonom från Lunds universitet. Jag har jobbat inom finansbranschen i 3 år innan då jag började jobba för partiet i somras. Och jag bor i Lund. Jag har alltid varit intresserad av politik. Alltid diskuterat och skrivit debattartiklar eller insändare i tidningar och så vidare. Men det var först 2006 som Folkpartiet, när de försökte rekrytera mig, som jag insåg att jag ville aktivera mig politiskt. Men efter att Folkpartiet då försökte rekrytera mig så tänkte jag att jag borde engagera mig, och det var Sverigedemokraterna naturligt val för mig. Kent Ekeroth är Sverigedemokraternas utrikespolitiske talesperson. Han vill bland annat minska asylinvandringen till en tiondel av dagens nivå och sänka straffmyndighetsåldern till 12 år. Inför uppropet i riksdagen idag har det diskuterats hur Sverigedemokraterna skulle ta sig emot. Nu står det klart att partiet får ordinarie platser i riksdagens alla utskott. Kent Ekeroths bänkgranne, moderaten Hanif Bali, är också han ny på sin post. Den på vårt samarbete kanske kommer sträcka sig till att låna pennor och papper med det, men när det gäller politik så står vi ju på två olika sidor. Inte minst när det gäller massinvandringspolitiken som hans parti och hela riksdagen för den delen står bakom. Okej, men jag kom som ensamkommande flyktingbarn när jag var 3 år gammal. Och det Sverigedemokraterna säger egentligen att jag skulle inte ha fått komma. Om jag hade kommit nu till Sverige skulle jag inte fått stanna om Sverigedemokraterna bestämde. Ja, till att börja med så ska man ju sluta att dalta. Man ska sluta anpassa samhället efter de olika invandrargrupperna. Man ska sluta uppmana dem att behålla sina kulturella särdrag. Man ska sluta ge pengar till invandrarorganisationer för att de ska behålla sin kultur. Man ska sluta uppmana här, utan man ska istället uppmana dem att bli svenska. Jag har aldrig fått något kulturellt bidrag. Jag har aldrig fått något. Jag förstår inte. Om vi lägger ner grekiska föreningen i Sollentuna leder ju inte till att fler invandrare får jobb i Rinkeby. Det ser till att ha en viktig, bra arbetsmarknadspolitik som människor hamnar i arbete. Den första omröstningen i kammaren drar ut på tiden. Över en sen lunch diskuterar partikamraterna klädseln vid riksmötets öppnande imorgon. Har ni folkdräkt eller? Nej, det var fullbokat. Nej, jag sa det. Har du det? Nej, men det var fullt. Alltid var fullt. Det var fullt. Kött. Annars hade vi nog haft det. Vilket genomslag tror du ni kommer att få? Vad kommer att ha förändrats om 4 år om ni har fått inflytande här i riksdagen? Kommer vi få inflytande så kommer vi ha en mer ansvarsfull invandringspolitik. Vi kommer alltså ha en lägre invandring. Samtidigt kommer vi kunna hjälpa folk på plats istället i högre utsträckning. Utöver det så kommer vi ha en skärpt kriminalpolitik. Sluta daltandet med de kriminella. Nu börjar så vardags. Riksdagsvardagen. Och det är nytt för oss givetvis, men jag tror vi kommer komma in i det snabbt.